Den mystiska diagnosen sudden adult death syndrome, även förkortad SADS, ökar världen över. Tidningen Newsvoice kunde rapportera om detta redan i december 2021. Och Numera har även nättidningen Voice Media dragit en liknande slutsats i en ny sammanställning. I Red Voice Medias rapport kan man läsa om de sammanlagt över hundra rubriker om fall av SADS som man lyckats samla under bara tio dagar innan den 7 oktober i år. Fallen rör sig i sin stora helhet om ungdomar som dött som resultat av blodproppar och hjärtproblem. Vad dessa hälsoproblem beror på betraktas fortfarande som okänt av vederbörande medier som rubrikerna härstammar ifrån. En grupp turkiska forskare från olika universitet i Turkiet varnar nu för att strålningen från det omdiskuterade 5G-nätet kan vara skadligt för hjärnan. Påståendet är grundat i en djurstudie på 28 stycken råttor som man låtit utsättas för 5G-liknande strålning. Detta var på smådjurens nervceller tagit skada i delar av hjärnan som påverkar inlärning och minnesförmågor. Det har även uppdagats av forskarna att 5G-nätet kan ha ett dåligt inflytande på våra hormoner och därav också människors aptit. Redan 2003 gjorde ett forskarteam på Lunds universitet en liknande studie på smådjur som utsattes för GSM-strålning. Studien gav ett liknande resultat och även den tekniken orsakade död av deras hjärnceller. Sammanlagt visar över 800 studier på att strålningen från dagens trådlösa teknik orsakar diverse symptom på ohälsa såsom oxidativ stress, genetiska defekter och övriga skador på hjärnan. Det sistnämnda är alltså enligt källor från Strålskyddsstiftelsens egen rapport i somras. Tack så mycket för idag. Vi ses igen imorgon.